distraktioner den här gången. Du träffade nästan mig, mästare. Och sluta klaga och hjälp mig fånga henne. Bara lite fortare. Du kan inte fånga mig, robot. Laxanderfjädern! De fick Ugglis. Jag måste distrahera Romeo tills Gecko stoppar klockan. Men mästare, jag hade redan fångat henne. Så du klagar igen? Det som är viktigt är att vi har saktat ner hönshjärnan. Tommy, om du kan, Romeo. Superkast, fart! Sluta distrahera mig. Jag har en skad att sakta ner. Du igen! Du ska inte få distrahera mig den här gången. Det är för sent, pyjamashjältar. Nu ska jag sakta ner hela staden. Åh nej! Det är ett party allihopa. Åh! Nu blir det tryck! Supergecko muskler! Va? Ja! Du klarade det, Gecko. Hur kom du dit då? Du är långsam. Jag må vara långsam, men genom att inte distraheras kunde jag komma upp hit i tid. Nu kanske han vet hur du kände. Men att se honom upprörd gör ju inte mig gladare alls. Jag trodde att det rätta var att ge igen. Men två följer inget rätt. Nej, det gör de ju inte. Nattninjan, jag är verkligen ledsen. Vi kanske kan laga den. Nej, du har förstört den. Så nu tänker jag förstöra alla andras konstverk. Det räcker, mininjor! Jag vet att allt är missfel. Men din skulptur ser bra ut än. Ja, den ser verkligen ut som du. Minus handen. Ja, du måste ha lagt ner mycket jobb på den. Och det syns. Glöm det. Det är bara bra till en sak nu. Att förstöra museet. Vält om kulden, mininjor! Nej, mininjor, gör inte! Ta tag i mig, Gecko. Jag tar den där. Jag kan fixa det här. Min skulptur är förstörd, men jag kan ändå fixa nattninjans. Och alla andras konst också. Dags att bli en hjälte! Lämna nattninjan åt mig. Du kan gå in och rädda konstverken. Superkastfart! Men, vad gör du med min hand? Gör om du kan hjälpa mig med den. Du vet, en hjälpande hand. Fattar du? Oh, kan vi inte hålla i mycket längre? Super muskler! Aj! Ugglig vingvind! Konserten! Nej! Du har verkligen knockat mitt kamouflage helt ur fas. Va? Det är okej. Gecko är också ett fan. Nämen, en discoödla. Precis vad en popstjärna som mig behöver till en show. Det kommer hjälpa min son. Popstjärna, popstjärna, popstjärna! Men, vart tog alla vägen? Kom nu, mininjor. Vi provar ett annat rum. Mycket bättre. Förlåt mig, jag är ju aldrig rädd. Men sen så tänkte jag på att stå framför allihop på konserten imorgon. Ingen fara, kattpojken, men nu då? Konserten är nog helt körd. Vänta! Jag fick precis en idé. Wow.
kör vi vår show! Okej, om jag knyter fast instrumenten i repet så kan Ugglus flyga upp andra änden till dig i taket. Coola kameleonter! Jag kan dra upp dem med mitt superrövliga grepp! Aha! Jag är den bästa popstjärnan! Jag kan inte fatta att han tror att han är en popstjärna! Vi kommer hålla en mycket bättre konsert på scenen imorgon. Vi? På scenen? Knöt du fast alla instrumenten? Jag tror det. Då får jag Gecko dra upp dem. Va? Så du hjälper mig? Tack, lilla mini-ninja. Jag borde ha hjälpt dig när du behövde det. Vi borde alltid hjälpa till när någon har problem. Förlåt. Det är dags att bli en hjälte! Så, om ni vill att jag släpper loss er, berätta hur jag kommer in i ert högkvarter. Va? Aldrig! Ha? Va? Är du fri? Det stämmer, nattninjan. Och du kommer aldrig få vårt högkvarter. Nu kommer kattpojken stoppa dig. Åh, det var du som släppte loss den där pyjamashjältekissen. Eller hur? Haja! Ja! Haja! Superkatthopp! Du är... dumma minilinjor! Jag stoppar väl pyjamashjältarna själv då? Kletiskvätt! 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 Se upp! Sluta hjälpa dem, din pyttemini-ninja! Ha! Haja! Haha! Superkatt fart! Fick du? Va? Det är orättvist! Ni pyjamashjälte förstör alltid mina planer! Kattpojken, vad gör du? Hjälper! En hjälte hjälper alla, även nattninja. Och jag antar att du har rätt, lilla mini-ninja. Jag borde säga tack nu. Kom, mini-ninjor. Va? Det här är väl hej då. Backa undan från högkvarteret, måntjejer. Nu när dörren har öppnat sig kommer jag gå in och ni två stanna där. Akta er! Annars får Flossy Flash en omgång. Bra gjort, Malar. Kattbogen, Ugglis, Malar har satt fast dörren. Den stängs inte. Blockera dörren medan jag stänger den. Aha! Inte så fort, måltjejen! Ugglevingen! Aha! Jag har i kära tidning pyjamaspack. Så om ni inte vill att något ska hända den, får ni inte försöka stoppa mig. Måltjejen! Va? Men vem flyger den där? Det är jag! Bra gjort, Gecko! Du hjälper Ugglis, kattpacken. Jag tar måltjejen. Kås! Kås! Ni barn under pyjamaspack, säg farväl till kära serie. Nej! Superkatt hopp! Åh nej, du är för tung! Jag orkar inte hålla i dig! Tack, Gecko! Varsågod! Bara tur, men nu har ni lämnat dörren vid öppen. Jag fick er igen, pyjamaspack! Du har glömt någon. Släpp ut med din sluga ödla! Inte förrän jag säkrat högkvarteret genom att stänga alla dörrar. Och nu kan jag släppa ut dig. Hörru!
Ja, jag ser inte nattninjan. Han verkar förstå när han är slagen. Men du riskerar Vigekos tårta. Vi fick den ju. Och de här fina Mäster Fang-ballongerna. Du lyssnar ju inte. Jag ska ha ett ödlekalas ju. Det tror du bara, Gecko. Vänta tills du får se hur coola de är. Va? Den fantastiska Mäster Fang-tårtan. Jag ville verkligen ha ödletårtan. Nu måste jag ta den här värdelösa tårtan. Om ni inte skulle vilja byta. Aldrig! Va? Ja, vi byter! Nej, Mäster Fang-tårtan! Ja, den är grym ju! Jättegrym ju. Och särskilt om man trycker här. Jaha, vad händer då? Det är inte vilken tårta som helst. Det är en kletig skvätt- och vispgräddestänktårta. En kletig skvätt- och vispgräddestänktårta? Ja, när den sista glasyrvirveln blir blå skjuter den ut vispgrädd överallt. Och när alla försöker städa upp kommer de att bli fast i kletet. Det borde lära er att inte förstöra mitt kalas. Om allihopa fastnar kommer ingen kunna komma på Geckos födelsedagskalas. Förlåt mig, Gecko. Allt är mitt fel. Jag kanske gjorde ett misstag. Men nu har jag en idé. Det är dags att bli en hjälte. Dags att blåsa ut mitt ljus då. Va? Vad är det där för oväsen? Kom ihåg, först ni vinner. Jag vann! Vad håller de där pyjamastyperna på med? Vänta, är det där någon slags kalaslek? Kom igen, en runda till. Så länge som vi alla jobbar tillsammans. Det är dags att bli en hjälte. Dansandet är okej, men det är inte lika roligt utan en liten kattpojke. Men jag kanske kan krypa er mini-ninjor också. Va? Sluta nu! Du vet ju inte vilka som är rätt knappar. Och du kan inte rikta krymparslangen. Det kan jag visst. Inte. Joho! Er tid är ute. Ge oss den där krympaslangen, skurkar. Krymp den där lilla fjärde hjärnan. Och ta den där ödlan, mini-ninjor! Hjälp! Förbered er på att bli små pyjamashjältar! Ugglebick! Håller du på med? Det är något som kittlar mig! Ja! Tjoho! Jag är stor igen! Supergeckomuskler! Ja! Mini-ninjor, ta krymparen! Vad synd att vi inte gjorde vårt move. Jag vet. Du hade rätt, kattpojken. Jag var rädd för att det skulle bli fel. Men vi hade hjälpt dig. Det var för pinsamt. Men vet du vad? Jag vet inte om jag hade förstått våra trick. Alla linjer var allt. Förvirrande. Därför ska vi lägga till någonting. Det här. Va? När vi är i position gör vi ett tecken och sen gör du din julning. Jag önskar att jag sagt sanningen. Romeo hade aldrig sett oss komma. Inte nu heller. Du kan vara säker. Vi gör vårt move. Det är dags att bli en hjälte! Supertån, gör en grej. Romeo Stan, var beredd att födas. Attack! Du, Romeo! Du kommer för sent, kattsandspojken. För världen är min! Här borta, Romeo! Ödleben. Det vore enklare om alla kom på samma gång. Då slapp jag förklara igen. Du kommer för sent. Men vad gör ni med era händer? Flygande julning! Precis i tid! Vi kom faktiskt alla på en gång. Din plan är över. Nej! Men jag vill inte tänka. Kattpojken!
Mina maskiner! Stoppa den stora roboten i lilla kissens framfart! Bind fast dem nu! Ingen fara! Min flashflip räddar er! Men det är inte ens en riktig superhjältegrej! Det finns bara i serier! Flossy Flash! En kick och crash! Skynda på, Ugglis! Dags att slänga dig i återvinningen! Robot! Nej! Släpp mig nu! Nej! Vilken värdelös flashflip! Ugglis, är du okej? Okay? Ja, men förlåt mig. Varför försökte jag vara Flossy Flash? Jag är Ugglis. Nu kan Romeo ta stadens mest värdefulla böcker. Jag har dem redan! Och snart är de fulla av bilder på mig! Fort! Stick efter dem! Vi kommer efter i kattbilen! Okej, okay, den här gången använder jag mina ugglekrafter. Det är dags att bli en hjälte! Varför behöver hon sin Flossy Flash-bok? Uggleblick! Okej, en liten fågel viskade att ni är... där! Kattbilen, göm dig! Bra timing. Här, gå bakom de här två träden och spänn det hårt. Nära marken. Om vi ska kunna stoppa Romeo kommer vi behöva stoppa hans robot först. Men nu då, Ugglis? Nu ska den fantastiska Ugglis använda sina egna superkrafter. Först, superugglevingar! Sen, uggleblick! Woho! Titta, Romeo! Än har du inte tagit min favoritbok. Va? Ta den, robot! Du måste försöka bättre än så. Att flyga den där är inte så lätt. Spelar ingen roll. Jag måste hinna ikapp Ugglis och bli sams. Oj! Min flygödla! Men vi alla mår hår! Nu ska jag få tillbaka min flygödla och fånga mig lite flygande kissekatt också! Håll ut, kattpojken! Jag hämtar hjälp! Ugglis! Hjälp! Vad håller du på med? Jag har fastnat. Jag tog flygödlan för att hinna ikapp dig för att se till att vi är vänner. Men nu har Romeo kontroll över den igen. Det är klart att vi är vänner. Åh, det här är mitt fel. Vi skulle blivit sams förut. Blä, usch, vem bryr sig? Rasten är slut nu. Vidare till nästa inspelningsplats. Jag kan inte jaga efter nattninja och rädda Ugglis och Gecko. Han lurade mig. Ugglis hade rätt. Att bli arg hjälpte inte. Särskilt inte att bli arg på henne och Gecko. Dags att bli en hjälte och hålla huvudet kallt som Mäster Fang. Oj, fel väg. Vilda banan! Hjälp oss! Kom igen, kattpojken! Kom igen! Snälla, hjälp oss! Det är okej.
Bara byt spår. Superkattfart! Kattpojken håller sig lugn och följer planen för att rädda sina vänner. Ta det lugnt bara. Kattpojken är tillbaks och han är helt avslappnad, precis som Mäster Fang. Superkattfart! Avstigning för samtliga passagerare. Oj, det där var en riktig tur. Tack för att du räddade oss. Varsågod. Och jag är så ledsen att jag blev arg på er förut. Det var jätteelakt av mig. Det är okej. Den riktiga kattpojken är tillbaks. Tack hörni. Och jag har en idé. Nattninjan och mininjorna kanske misslyckas. Och då kanske de också blir arga. Kom igen, pyjamashjältar. Där är morgontjejen. La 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 la. Klor och ta den gillande mikrofonen. Klor? Hur gör där, du då? Den där! La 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 la! Men! Ja! Malen! Är den okej? La la la! När pyjamas packar haft sönder min gillande mikrofon! Ert fel. Sönder? Åh, det är mitt fel. Nu får ingen se Jaden Houston. Lyssna inte på henne. Hon borde inte tagit mikrofonen från början. Nej, men jag borde inte fått dig låta mig flyga uggleglidaren. Och jag borde inte tagit något av det som ni två gav mig. Jag är ledsen att jag lät dig tävla om biljetten. Men vi försökte få dig att välja någon av oss. Förlåt, Uglis. Förlåt. Jag vill inte gå om inte ni kan. Det är okej, hörni. Det viktiga nu är att få tillbaka den där mikrofonen. Det är dags att bli en hjälte. Även om den är trasig är ju inte den där mikrofonen din, måntjejen. Ge tillbaka den! Den kanske är trasig, men den är fortfarande gillande min. Min! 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 Uglis, när vi har tagit hand om målarna tar du mikrofonen från måntjejen. Min tur! Superkattfart! Uglis! Ta mikrofonen! Nu! Kamouflage är en bra plan, Gecko. Men vi måste alla vara i Gecko-bilar om det ska funka. Var är den? Där borta. Jag har en nysatt stinker klara på ett ögonblick, pyjamasluttisar. Jag vet inte hur mycket mer stank jag klarar av. Romeo känner den inte, för han är inuti sitt labb. Och jag önskar vi var inuti Gecko-bilen. Kom igen, Gecko. Ta oss till den. Men vi behöver den inte, för att... Gecko, vad håller du på med? Åh nej, Romeo stinker är klara. Jag fick precis en idé. Va? Hur ska den kunna stoppa stinkande ägg? Så här! Ah! Ingen fara! Jag viftar bort lukten med en supergeckomuskelmegavift! Ah! En bra måltavla! Stank i väg! Usch, Gecko! Jag vet! Det är värre för mig! Vi måste spola av dig med vattenspruta på Gecko-bilen! Varför berättar du inte vart den är? Du har väl inte tappat bort den på riktigt, va? Nej! Jag vet var den är! Jag har redan en plan för att stoppa Romeo! Nu får han oroa sig för att bli bombarderad med ett jättestort dinosaurieägg! Det är det största ägg jag någonsin sett! Min rutinator kan få den att stinka så hemskt! Gecko, sluta! Du får inte kasta ägget! Det ska jag ju inte! Man backar om man tror att det gör det! Så jag ödlepojken! Perfekt! Va? Det stinker! Det kommer att ordna sig, Uglis. Vi har dig nu. Kattpojken, Gecko. Förlåt mig.
Jag ville bara att ni skulle se hur bra jag är på fotboll. Ja, men det vet vi ju, Ugglis. Och det skulle vara ännu bättre om du passade bollen. Ni har rätt. Det är en lagsport. Och vi är också ett lag. Dags att bli en hjälte! Vi måste få ut Ugglis ur den här månbollen. Vi kan smälla den. Med någon slags jättestor spetsig sak. Vad tror ni om flaggstången utanför museet? Kiko, du rullar bollen. Kattpojken, du går först och guidar honom. Var är det där pyjamaspacket? Den här vägen. Lite vänster. Se för gatlyktan. Ha! Aha! Månboll, kom tillbaka hit. Nej! Men, varför har vi sagt ner? Det är måntjejens månmagnet. Den är för stark. Jag vet. Vi måste vara ett lag. Gecko, använd dina supermuskler. Kattpojken, använd din superfart. Och jag använder min ugglevingvind. Ja, bra jobbat, pyjamashjältar. Dumma grej. Och nu spräcker vi månbollen. Supergecko-muskler! Nu rullar vi den här så fort det går, laget! Ja! Vad håller ni på med? Nej, nej, nej! Ja! Jag börjar få till det nu! Nej, det gör du inte. Varje gång du studsar så... Men vad gör du, din konstiga kissekatt? Jag kan stoppa Romeo med den. Nej, Gecko! Bara jag! Kattpojken! Okej. Om du inte låter mig ta dosestiltan så tar jag jetpacket istället. Nej, Gecko! Var försiktig! Jetpacket är verkligen farligt. Nej, men... Jetpack, din lopande ödla! Åh nej! Nu kan Gecko verkligen göra illa sig. Han borde ha fått använda dosestyltan. Kattpojken, hjälp! Ingen fara, Ugglis. Jag ska befria dig. Oj! Oj! Äntligen! Superugglivingar! Oj! Hoppsa! Tack, Ugglis. Det där jetpacket är ganska svårt att... Äntligen har jag mitt jetpack. Nu kan jag börja ta över världen. Okej, ska jag börja med min skyslämskrapa? Eller kanske pressa tronen? Vänta! Jag skulle ju använda stankpuffaren. Jag är fantastisk! Men vad ska vi göra nu? Jag har en idé!